Hallå, hallå, välkommen till oss. Här bor vi på Munkbrygge, Göran och Lilly och jag. Och jag tänkte att eftersom du inte har varit där förut så ska vi visa runt lite grann här. Här har vi en gång. Vi har valt att hänga lite förhäng på våra garderober, på många av garderoberna, för att få det lite mjukare, lite mer spännande. En hygglig grönfarge som vi kämpade länge för att vinna egentligen. Så ska jag ta er med på en liten rundtur in i den här lägenheten. Först så har vi ett litet sovrum. Och här kommer man märka att många av våra rum är icke rätta vinklar. Så här må man göra någon tillpassningar. Igen, lite förhäng för det ska bli lite mjukare. En platsbyggd säng. Och som ni ser, en liten extra nattbord. Och det har vi haft en möbelsnicker som har gjort. Och det går igen på ett par andra städer runt om i lägenheten. Så fortsätter vi vidare in. Här har vi badvaskerum. Här har vi ett bad också. Gott om plats. Kuttet ut badekar. Ja. Där koser man sig med duschen. Så kommer vi vidare in i hovedsoverommet. Det liker vi väldigt, väldigt gott. Här är det inte så gærent att vara och vakna på morgonen. Här har vi valt en mycket, mycket mörkare farge. För det är otroligt mycket lys inne i rummet här. Och som ni ser, massor av vinduer. Och man kan till och med gå ut på verandan. Och här ser vi ut över Vannkunsten. Och den nya bryggan som nettopp har öppnat. Och här är min ena hage. En av två hager. Okej, okay, då ses vi väldigt, väldigt snart. Hej, då ses vi igen. Då kommer vi in i stuen. Igen, väldigt många rara vinklar, så här har vi jobbat lite för att få till något bra faktiskt. Var har man tvn när man är väldigt glad i att se på film? Så då var vi nöjda till att bygga en vägg. Här var en söjle, en cementsöjle, som egentligen var ganska problematisk. Och så kom vi på att det är ju otroligt bra. Vi lagar en tv-vägg, får en lite insynsskydd från naborna. Och den är placerad så att man inte är i vägen för alla dessa stora vinduerna. Och så blir det en liten läsekrok på baksidan. Det var mycket trixing och mycket tänking för att få fram det här. Sedan, som ni ser, så är det en liten gång inover. Och här är det, i alla dessa rummen här, så är det en ganska lys och basic farge som ska passa samman med alla de andra fargerna. Lite som platsbyggt bänkar och lite, ja, för att göra det lite spännande. Och så har vi ett litet kontor, gästerum. Här är det samma sak med dessa förhängena och en litet arbetsrum och en gästesäng som också är platsbyggt. Och här är det samma sak med en liten sån extra liten krok för lampa och grejer. Det gör det lite spännande, lite vanskligt. Många hade nog syns att det var lite vanskligt att möblera här inne, men vi tog utfordringen. Och så kommer man vidare in på kökkenet. Här är egentligen väldigt lite köken. Så här har vi gjort någon ändring själv. Vi har satt upp dessa hyllorna själv. Och denna kökkenöja har vi faktiskt måttet få på plats för att få plats med allting. Men det fungerar. Det är stort nog. Och hvis vi snur runt så kommer det att se här att här är det också lite skeiva vinklar, så till och med bordet är skevt. Men varför inte? Det är inte plats till 20 stycken, men det är plats till någon goda vänner. Väldigt, väldigt bra. Och här är lite utsikt över innergård och allt sånt också. Väldigt fint faktiskt att följa med på. Och så har vi en balkong till med utsikt över Akerselva och baksidan av operan. Här är min andra hage. Jag har flyttat från ett stort hus och jag liker hage, så därför så blir det extra mycket buskar och blomster här. Här är det ganska fint faktiskt att sitta på eftermiddagen. Se ner på vinbaren och ha det hyggligt. Ja, det var vår lägenhet.
Og her trives vi ganske bra. Vi har flyttet fra et stort hus ut på landet, ut i Lommedalen. Og barna har flyttet ut. Bare Göran og Lilly og jeg kvar. Og da tenkte vi, hva gjør vi da? Da gjør vi om alt. Tenker helt nytt. Flytter til byen og rydder og rydder og rydder. Og legger veldig mye energi i å få det som vi ønsker det nå med en gang. Sånn at nå kan vi bare slappe av. Nå, etter ett år her, så er det ferdig. Til og med Lilly synes at det er veldig, veldig, veldig bra. Det var hyggelig å ha dere på besøk. Velkommen igjen. Ha det bra.